Shalom och välkomna till Nyheter från Israel. Mitt namn är Dan Johansson. Jag läser hur det har varit en rekordmånad på Ben-Gurion-flygplatsen. Man satte ett passagerarrekord i augusti 2015 och torsdagen den 13 augusti så reste 80 000 passagerare in och ut på flygplatsen vid 457 olika flygavgångar och ankomster. Trafiken till och från Ben-Gurion-flygplatsen låg i år 20% över samma tid i fjol. Och en av orsakerna till ökningen på Ben-Gurion, det är det här nya Europa-organisationen som heter Open Skies, som har gjort att flygtrafiken har blivit lättare tillgänglig och det finns möjlighet för fler att läsa. Så att flygrekord på Ben-Gurion i Israel i augusti 2015. Jag läser också hur israeliska företaget Rafael Defense System har utvecklat ett nytt lasersystem. Det här lasersystemet ska kunna skjuta ner inkommande granater. Framförallt alla dessa granater som ständigt skjuts från Gazaremsan och in i Israel. Det här systemet det har fått namnet Iron Beam. Det är inte att förväxla med Iron Dome. Iron Dome är ett större system som då kan skjuta ner raketer. Och har också haft oerhört hög träffsäkerhet och har gjort att det inte är många raketer som landar i Israel. Men däremot de här Iron Beam, alltså granaterna, det är ju betydligt mindre saker som kommer flygande. De har man svårt att skydda sig emot. Och nu har man sagt att inom 5 år så kommer vi att ha ett komplett system för att skjuta ner alla granater. Man räknar med att runt gränserna, runt Gaza, sätta upp ett 50-tal sådana system. I Amerika jobbar man med ett liknande system. Det är Boeing som arbetar med utvecklingen av ett system. Och de kommer att vara klara att tas i bruk redan 2017. Så de ligger lite före Israel. Och jag är säker på att Israel säkert kommer att få kunna köpa in det i mellantiden man bygger sitt eget system färdigt. I kampen om ledaransvaret i det brittiska arbetarpartiet så verkar det som att det har tagit en tragisk vändning inför den judiska befolkningen. Det är arbetarpartipolitiken Jeremy Corbyn som just nu leder i kampen om att bli ny ordförande. Han har 53% uppslutning och han har bland annat kallat för Hamas och Hezbollah. De kallar han för sina vänner. Och det var känt att han också umgås regelbundet med radikala antisemiter. En sådan radikal holocaustförnekare som Paul Eisen har bland annat fått penningbidrag utav Jeremy Corbyn. Så det är tydligen en man som vi behöver se upp med i framtiden. I de här flyktingströmmarna som går nu över gränserna, bland annat till Tyskland, så har jag fått rapporter om att i Tyskland så har man bland annat tagit en 21 år gammal man ifrån Marocko. Och det han sysslade med det var att värva araber till IS, eller folk överhuvudtaget till IS, att resa ner alltså till Syrien och slåss för IS. Men honom har man nu tagit fatt i, så man har koll på vad han är. På samma sätt så har den tyska polisen och myndigheterna, de har tagit 10 000 förfalskade syriska pass. Man har alltså visat dem över gränserna olika ställen och 10 000 förfalskade pass.
De försöker ta sig iväg in i Europa här, och enda chansen är att man har ett pass, och det kan man då köpa. Varje pass kostar omkring $1,500, alltså runt 10 000 kronor, så får man ett pass och så försöker man ta sig vidare med de här passen och in. Islamiska staten har också gått ut och meddelat, och jag har fått den rapporten ifrån flera håll, att många av de här flyktingarna som kommer, de är inte flyktingar, utan de är utsända av IS för att få in dem. Det här är en smuggelväg, alltså att få dem i de här köerna och allt in i Europa för att här kunna i framtiden göra attentat av olika slag. Drottning Rania av Jordanien, hon är alltså gift med Abdullah den andre. Hon säger att vi har i Jordanien nu tagit emot 1,4 miljoner flyktingar. Och hon säger att nu klarar Jordanien inte mer. Det är ju i sig, vet du, ett litet och fattigt land. Utan nu måste hela världen ställa upp för att hjälpa till. Och är det så att det blir sån misär och sån nöd i Jordanien, då är det en grogrund, säger hon, för extremistideologier och folk som vill skada och också ställa upp för IS för att strida emot västvärlden och alla omkringliggande länder. Så hon vädjar, drottning Rania av Jordanien, till världen. Det är också intressant att Saudiarabien och de rika gulfländerna, gulfstaterna, de har totalt stängt alla dörrar. De vägrar totalt att acceptera några syriska flyktingar in i sina länder. Så det är totalt omöjligt. Istället så har Saudiarabien erbjudit sig att konstruera och bygga 200 moskéer i Tyskland för att alla dessa syriska flyktingar ska kunna gå i en moské. Och på det viset så hoppas ju Saudiarabien då att de ska kunna sprida deras tro, alltså wahhabismen, en form av islam. Och som i sin tur då skulle kunna betyda, ja, stora problem när de får det igenom. Så att istället för att hjälpa flyktingarna så vill man i Tyskland bygga 200 moskéer dit folket kan gå. Jag läser hur ifrån Frankrike så landade ett nytt flygplan med 200 judiska immigranter ifrån Frankrike. De är nu i sina inslussningsprojekt på olika platser i Israel. De sista 5 åren så har 20 000 franska judar flyttat till Israel. Därför på gatorna i Israel så är det vanligt att du idag hör franska i butiker och på gator och så. Och det är dessa 20 000 som nu har kommit från Frankrike och hit ner. En tidigare minister i palestinska myndigheten, han säger att det är den palestinska myndigheten och Hamas, det är de som är skyldiga till lidandet i Gaza. Så säger alltså en tidigare minister i regeringen. Det här är en artikel som publicerades i maj av Dr. Ibrahim Abrash. Han var kulturminister i Gazaremsan, och han avslöjar i den här artikeln hur allvarligt korruption och anarki har drabbat den palestinska myndigheten, och då särskilt i Gazaremsan. Som ett resultat, säger Dr. Abrash, så florerar korruption, opportunism och nepotism bland det politiska ledarskapet, och ingen anser sig behöva ta ansvar för det här. Och det har lett till, säger han, en kollaps av det politiska systemet och av värderingar. Detta har också tillåtit många opportunister och hycklare att nå viktiga positioner där de kan göra vad de vill utan att någon utkräver ansvar på det de gör. Till detta kan vi också lägga Amnesty Internationals rapport, även den från maj 2015, som tar upp just kriget i och kring Gaza förra sommaren. Enligt den så har Hamas genomfört en brutal kampanj med bortföranden, tortyr och olagligt dödande under kriget.
Minst 23 personer avrättades utan riktig rättegång. De flesta anklagade man bara för att vara Israel-kollaboratörer och så sköt man dem. En del kastade man ner ifrån ett av höghusen i Gaza, ledde de alltså fram till kanten och knuffade ut dem över kanten. Många av dem satt redan i fängelse innan kriget bröt ut och torterades för att erkänna. De var alltså inte alls inblandade i något kollaborering med Israel, för de satt redan i fängelse. Hamas-styrkorna har uppvisat en likgiltighet för de mest fundamentala lagarna i internationell humanitär rätt, sammanfattar Philip Luther från Amnesty International. Ja, det är ju det här, vänner, som är så märkligt. Det här får vi aldrig höra om i svensk media. Svensk media är ju styrt på ett sånt sätt att man berättar mycket sällan sanningen om hur det är i de palestinska områdena. Det är bara fragment som vi får reda på. Utan tvärtom är det så att det de skriver om, det är journalister från hela världen som rapporterar inifrån Gaza att de kunde inte se några tecken på sådana övergrepp. Däremot så fylldes deras rapporter av andra slags övergrepp. Vilka då? Jo, sådana som påstådda israeliska krigsbrott. Israel sa att Hamas använde lokalbefolkningen som mänskliga sköldar, att de använde moskéer och skolor som vapenlager, att de försåtminerade hus med folk i och att de sköt raketer från privata hem. Få eller någon trodde när Israel rapporterade. Men nu lyssnar vi nu på ett utdrag i den senaste Amnesty-rapporten, så handlar just den om just detta som Israel har påvisats. Man talar om hur man avrättade. Det fanns märken av tortyr, säger rapporten. Skotthål på kroppen. Hans armar och ben var brutna. Hans kropp var som om den hade lagts i en säck och krossats. Hans kropp var genomborrad av ett 30-tal kulor. Han hade slaktarmärken runt halsen. Märken efter knivar. Och från bakhuvudet, ja, där fanns det ingen hjärna. Den var bortskjuten. Det var tomt. Det var svårt för oss att bära honom. Han var tung som om man lägger en kött i en säck. Inga ben. Hans ben var borta. De knäckte man i fängelset, sa hans bror. Förstår du? Den här rapporten är alltså fylld av sådana vedervärdigheter som vi i Sverige är faktiskt är medskyldiga till genom att vi betalar och underhåller den här djävulska krigföringen där nere. Och det är skönt att både Amnesty International har gått ut och förkastat det här och att till och med en tidigare kulturminister i Mahmoud Abbas regering går ut och säger att det är Hamas och den palestinska myndigheten, det är de som är skyldiga till lidandet i Gaza. Det hade ju varit väldigt roligt att få se en artikel om det i Dagens Nyheter eller Göteborgsposten, så att folk fick veta hur det verkligen ser ut där nere. Israel har avvärjt 17 stycken självmordsaktioner. Det är alltså säkerhetspolisen som i tid har lyckats avstyra det här. Man har hittat folk som på ett eller annat sätt har varit planlagt för att göra terroraktioner i Israel. De här 17 kanske du säger, det var ju inte mycket. Men då ska du veta att Israels samarbete med den palestinska myndigheten och deras säkerhetstjänst, den har avvärjt mängder utav sådana här attentat som har varit på gång. Så tillsammans blir det väldigt många. Ja, det var nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag. Önskar dig shalom och lehitraot.